Vi ska nu lösa en kretsberäkning med hjälp av superposition. I ett linjärt nät så kan vi studera bidragen från en källa i taget. Om vi nollställer alla övriga oberoende generatorer och sedan summerar bidragen. Låt oss beräkna strömmen i det här nätet som har en spänningsgenerator U1, en strömgenerator I2 samt tre stycken resistorer. Innehåller alltså inga komponenter som har en olinjär strömspänningskaraktäristik. Vi studerar nu bidraget från U1. Det vill säga vi nollställer strömkällan. En strömkällan 0, alltså det går ingen ström här, då är det liktydigt med ett avbrott. Och den del av strömmen som här rör från spänningskällan U1, om vi kallar den I U1, så blir den alltså lika med U1 genom R1 plus R3. Vi studerar nu bidraget från strömgeneratorn I2 och nollställer då spänningskällan. En nollställd spänningsgenerator har spänningen 0, det vill säga att den är liktydigt med en kortslutning. Strömmen, bidraget från strömgeneratorn I2, om vi kallar den för II2, så är den lika med I2 gånger R1 parallellt med R3. Då får vi spänningen över den här parallellkopplingen. Och så dividerar vi med R3 så får vi strömmen. Det vill säga I2 gånger R1 gånger R3 genom R1 plus R3 gånger 1 genom R3. Eller I2 gånger R1 genom R1 plus R3. Alltså strömmen I2, den grenas mellan de här två resistorerna, så att det är gånger R1 genom summan R1 plus R3. Den totala strömmen I kan vi nu få genom att summera bidragen från spänningskällan U1 och strömkällan I2. U1 genom R1 plus R3 plus I2 gånger R1 genom R1 plus R3.